Ja, då är det dags. Conny på besök. Vi ska ut och turnera lite i vanlig ordning. Det drar ihop sig. Ja, det gör det på flera håll faktiskt. Så även i omvärlden då. Oh, ja. Ja, det gör det. Ja, vi har en del att prata om. Och ja, vi skriver den 24 november 2021. Och det är en rekorderlig onsdag idag. Onsdag är det då. Precis. Och då minns han, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, dagen till ära, avstängt på Facebook. Ja, grattis, grattis. Fint, fint, fint. Det har nog sannolikt sina randiga och rutiga, och det behöver inte bara vara ondo om vi säger som så. Så vi är, så att säga, vi är glada att stå på med de resurser och de metoder vi har. Helt enkelt. Det finns ingenting att gnälla över i så motto. Nej. Situationen är ju som den är i omvärlden, om man dagen där då i Sverige har fått en statsminister till exempel, en lojalitetstrogen sådan då. Och vi har väl då anfört under ett par veckor då att hon ska i alla fall ha heder över att hon är lojal mot sin man. Men nu, det var ju innan hon blev statsminister så att säga, den här mannen då, Richard Friberg, han har ju liksom en speciell kännedom om någonting som... Han skriver ju om ett ämne som inte så många andra berörs ofta. Nej, men lite så va? Ja, det är ju den här valutaregimen då som det, han är så insatt i, och han har ju då Jakob Wallenbergs professur då på Handelshögskolan i Stockholm. Och Magdalena har väl för övrigt också fått ett nytt jobb för ett bra tag sedan här. Hon är ju då ordförande för högsta rådgivande organet för IMF. Ja. Och det här är ju lite märkligt. Alltså, då är ju frågan, var ligger Magdalenas lojaliteter någonstans i det här? Är det verkligen... varför frågar jag, ligger den hos den svenska befolkningen? Ligger den hos IMF? Eller ligger den hos valutaregimen? Någonstans måste den ligga främst. Ja, men så är det. Ja. Det är ju ett dilemma, delikat dilemma. Mycket delikat, faktiskt. Jag är glad att jag inte är i hennes kjol. Nej, lite bankstöd här nu så kan man säga att... sagan är halva. Det behövs inte mycket i den riktningen nu, tror jag, för att folk ska se. Det handlar om optiken såklart. Det handlar om att göra det faktiskt glasklart för människor. En bild som de så att säga kan koppla ihop. Det är ingen svår ekvation alltså. Hon har tre saker att välja mellan. Hon har då den geografiska ytan och landets befolkning. Hon har IMF alltså. Och hon har då genom sin man då valutaregimen också. Det är ju inga dåliga grejer. Nej. Man kan se det, och i Sverige dessutom av alla ställen. Nej, va? Det går nästan inte bättre, va? Nej, alltså jag tycker det ser helt jävla lysande ut, måste jag erkänna. Ja. Faktiskt. Jag är inte riktigt säker på att hon delar den uppfattningen, men vi får väl se. Nej, det är jag inte heller faktiskt riktigt säker på. Vad Friberg säger, det vet ju ingen. Ja. Men, och dieselpriserna går ju som sagt uppåt trots att oljepriserna går neråt. Det är ju som det är, va? Det verkar inte vara oljepriset som är den grundläggande. Nej, det verkar inte. Nej, det verkar inte vara. Det verkar inte vara konstigt. Det verkar inte vara det här. Och ju mer man bryter i de här sakerna, desto värre ser det ut naturligtvis. Det är ju liksom inte mycket att diskutera om egentligen, utan vi kan ju kallt konstatera att den svenska befolkningen har åkt på en blåsning som den liknar inte mycket annat. Nej, det gör det faktiskt, det gör det faktiskt inte. Resten av världen är ju ganska så blåst den också. Så sett alltså, men ja. Svenska befolkningen är inte den som är minst blåst. Nej, det är alldeles säkert. Alltså. Och det här med covidiotin och de här förhavandena. Nu ska i alla fall äntligen då ska det bli vaxpass på nattklubbarna. Ja, fan. Ja. Äntligen, äntligen. Alltså jag måste säga att jag hade blivit lycklig om de liksom sa att nej, men nu måste du ha vaxpass för att titta på tv hemma. Ja, jag tycker alltså att man måste överväga livstidsfängelse alltså på de som inte... Ja, eftersom vi inte har dödsstraff så. Nej. Då är det, men man kanske kan göra en liten undantagslagstiftning lite snabbt så där. Kanske det, precis. Ja. Och ja. Men det finns ju en bra lösning. Då säger folk, men det finns inga fängelseplatser. Men husarrest, för fan.
Vill de inte vaxa sig? Ja, fotboja. Vill de inte vaxa sig så låt dem sitta instängda. Ja, fotboja tycker jag är det minsta man ska ha. Alltså. Det handlar alltså om optiken. Det handlar om att sitta här och vara spydig. Och förklara att det här kommer att hålla på. Och det kommer bara bli värre till dess att människor faktiskt i tillräckligt stor omfattning förstår vad det är som händer. Och ställer sig upp och säger det här är fullkomligt orimligt. Jag förtjänar min frihet faktiskt. Och jag säger ifrån, det här är bara rappakalja. Ja. Och det har ju funnits, som jag säger, Kadhammar var i farten också. Kadhammar var i farten idag. Ja, helt precis alltså. Han är en helt makalös artikel. Han var säkert skitklar när han skrev det. Ja. Vad handlar det om? Kommer du ihåg det? Ja, alltså det handlar helt enkelt om att människor som gör sina egna efterforskningar och tänker själva, de är jättefarliga för demokrati och samhälle och hela världen, universum troligtvis. Ja, och saken var väl den med honom själv också, va? Ja, han var ju gammal kommunist. Och hade just levt efter den devisen. Ja, han hade levt efter den devisen att man ska aldrig ta liksom myndigheter och politikers problemformulering då för given annars. Men det skrev han att, ja men tänk om det är tvärtom. Att man ska göra det. Jaha. Ja, det där är jävla speciellt alltså. Mycket speciellt alltså. USA har en speciell situation. De har också sin optik att tas med. Och som vi har sagt från början på allt det här så föredrar vi då en lösning med mindre kinetisk militär verksamhet, om vi säger så, eller mindre militär verksamhet. Ja, ju mindre militär verksamhet som behövs, desto bättre för alla. Precis det alltså, och nu börjar det här då krypa på nerifrån, och det hörs ju röster om desertifiering och såna här grejer, och den här högen med bevisning, den ökar efterhand. Ja, det har ju inte krympt på sistone. Det har inte så där jättemycket i alla fall, knappt något alls skulle man väl kunna säga. Och det har blivit lite sådär, Lin Wood, han gick på kant idag. Och nu är det som sagt så här att nu ska vi inte så att säga måla in oss för hårt i den ena eller andra riktningen initialt. Vi konstaterar att det är sådär, och så sitter vi lite kallt i den saken. Men när det gäller då det här valet, så kommer det bli en sån grej som, ja, det blir en stor vattendelare helt enkelt. Och det kan man ju säga då när han, Mike Lindell då, har fått upp sin talan i högsta domstolen nu då igår, och då samtidigt kom ju trycket underifrån då att befolkningar kräver en massa saker, och det handlar ju om det alltså att den första delstaten ska desertifiera det här, och sen kommer det komma som dominobrickor helt enkelt. Och det här måste man då ha förberett ute i USA opinionsbildningsmässigt, och därför pågår en massa olika verksamheter hela tiden för att skapa det opinionsbildningsklimat som ska kunna ta emot det här när det väl sker. Och om man nu inte lyckas med den delen, så har man alltså det här reservalternativet kvar fortfarande. Och det här handlar ju alltså om att det ska vara tillräckligt, så att säga, mylla för opinionsbildningen. Ja. Och det här måste komma nerifrån, eftersom det är enda försäkringen man kan ha mot en återgång i de här vansinnigheterna. Och det behöver man göra lite tydligare på ena stället än det andra när det gäller en sak, och lite annorlunda på ett tredje då. Vi har ju till exempel nu här i Sverige då med den här enorma korruptionen som vi har här, som börjar lysa igenom lite i medien. Då har vi till exempel det här exemplet då från idag, att ja, men hon blir fan med statsminister alltså. Fast hon sitter som ordförande i det högsta IMF, rådgivande organet i IMF, och är gift med professorn Jakob Wallenbergs professur alltså på Handelshögskolan i Stockholm, han som är experten på valutaregimen. Ja, nej, det är en optik som inte går faktiskt. Alltså, du får... Nej, men jag är ja, men det, alltså, det är en optik som kan ju blinda synen åt det. Ja, lite så är det faktiskt. Ja, det, så är det. Men här har vi då liksom arbetat på flera täter också. Det duger ju inte bara med det där för folk ska fatta något. Utan den här strukturen som då herr Richard Friberg ingår i. Den måste liksom exponeras, för den är ju så att säga roten i det här. Och själva, vad ska man säga, kungadiamanten skulle man kunna säga. Ja, det kan man absolut säga. Ja, i Ensliga berget där. Den är ju vad den är, va? Och det är Ericsson helt enkelt. Och
jag vet inte, det blir mer amerikanskt sägs det nu, va? Ja, de säger det. Ericsson springer runt och köper ett jättestort bolag. Ja visst, men det var inte marknaden så pigg på. Nej. De slängde ut 5,5 miljoner liksom och marknaden går tummen ner. Är det säkert då att de får göra det där köpet om de står under kontroll av just amerikanska justitiedepartementet utan att justitiedepartementet är med på den saken? Nej. Är inte de med på det så blir det inget. Då blir det så nog är det. Nej, det är helt jävla säkert. Ja, det är helt säkert. Alltså, så man kan nästan säga att förutsättningarna är goda alltså för att ja, det har kommit ett omståndigt erbjudande helt enkelt. Mm. Och det kom nog för länge sedan i och för sig. Ja, liksom. Men det nu kulminerar. Men det är ju naturligtvis så här att de måste spela det här spelet. Det här spelet måste spelas i en viss given takt. Det går bara att äta upp en elefant på ett enda sätt, en tugga i taget. Mm. Och det här är ju paradexempel på det. Hur man då i Sveriges Radio skriver så här en Christian Åström: med affären blir Ericsson allt mer amerikanskt. Okej. Okay. Mm. Det svenska inflytandet minskar, då måste man tolka det som man har. Ja, det blir ju... Ja, men det är väl en grej. Men sådär. Ja, och möjligtvis är det väl då i så fall, om de nu är med på det här, då, ja, amerikanska justitiedepartementet, så känns det väl ungefär som det här skulle ju rent av kunna vara initierat från deras sida. Faktiskt. Ja. Vi är inte helt säkra på att det faktiskt var Snåskåtan som tog initiativ till den här affären. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så faktiskt. Det lär vi bli varse. Så är det. Ja. Westinghouse Electric Company. Ja, men det är ett gammalt fint. Det är ett gammalt fint. Ja, precis. Varje gång Westinghouse hörs, då bör ni sätta öronen. Så är det. Ja, då hamnar ni nämligen på Bränslegatan 1 i Västerås. Ja. Så enkelt är det med så den saken. Så enkelt med det, ja. Och man kan säga att sen Tjernobyls dagar så har det varit på den vägen. Ja. Lustigt nog, va? Så är det. Lustigt. Det verkar vara en kärnadress av något slag. Ja, precis alltså. Det är radioaktivt nästan. Mm. Vad nu det är för någonting egentligen? Ja, strålning är ju strålning alltså. Ja. Så är det. Det är ju egentligen ingen fråga. Den är svår att ta på. Frågan är ju liksom vilka konsekvenser den får för de som blir utsatta. Ja, men är det så? Det är bara det. Men så. Ja, och... det kommer en gammal historia det här från 2001 då, en rysk amiral som säger att den här atombåten Kursk som så att säga förliste då utanför norsk-ryska kusten där då. Och det där var en konstig historia sådär. Och jag hade vid den tiden hade jag tillgång till ganska kvalificerad information från ubåtskunnigt folk, om man säger som så. Man kan väl säga att den här ryska amiralens idé om hur det här har gått till, den ligger inte jättelångt ifrån vad som sades redan då att det här kan ha varit, va? Och möjligen så... En kollision helt enkelt. Ja, precis. Med en NATO-ubåt. Ja, det sägs lite så faktiskt sådär. Det är också en sån här grej som, ja men, time will tell, helt enkelt. Ja, precis. Och de var ju väldigt noga med att plocka upp den här sen, så det var ju lite sådär. Och de fick ju upp den också. Ja, inte lika krångligt som Estonia. Nej, det var ju svårare. Det var mycket djupare där Estonia ligger. Det var mer farligt. Ja, ja, precis. Nej, men ja, det är som det är. Jaha, och Jeff Bezos, han ger 100 miljoner till Obama Foundation. Till saken hör väl att den här fina firman Washington Post, som ägs av Jeff Bezos där, de har väl bett om ursäkt för det här med Russiagate och sådana här grejer. De hade en artikel där de faktiskt kröp till korset helt enkelt och så att fan, det var ju fel av oss. Men lämna tillbaka Pulitzerpriset. Så långt har det inte gått den, men vi får se vad det landar i så småningom då. Och, det kan nog bli som så att väldigt många priser som har varit förr kommer visa sig vara jävligt värdelösa. Och Hunter Biden är som vanligt i farten och det är bara som det ska. Och han har då hjälpt till att sälja... För dig avstängd. Ja, så kanske. Ja, det var ju en bild på Hunter Biden faktiskt. Som hade publicerat förra året. Det var inte bra. Alltså. Ja. Inte bra. Retroaktiv censur. Ja, men fint. Då vet vi ju det liksom. Ja, och då kan ju de så att säga vara
sudda historien då om hon vill. Det, det är ju fint det där. Men jag vet inte, vi ska inte dra så stora växlar på det där, tror jag faktiskt. Nej. Det kan finnas andra skäl, såväl rutiga som randiga. Ja. Hur som helst så var det då världens koboltrikaste gruva då, eller mest koboltrika gruva är nog bättre att uttrycka som. Och med olja och mineraler för den. Ja, precis. Och det här hjälper han att sälja från ett amerikanskt företag då, som hade de här koncessionerna. Och det gick till ett kinesiskt varje för dem. Och hur så? Ja. Och jag menar kopplingarna till, ja, inte bara Hunter utan även Farhans då, som råkade vara president i USA till Kina, liksom, kom igen. Ja, men det där börjar bli lite väl uppenbart faktiskt. Ja, men det här kommer att rulla in också. Mm. Och då blir det inte roligt faktiskt. Och, eller så, just det. Ja, eller hur? Ja, precis. Det är en perspektiv det där. Men... Du, på din gamla hemmabana där, Hisingsbron måste byggas om efter ett halvår. Ja. Och det känns ju som att det skulle kunna vara någonting som stökar till det lite. Ja, egentligen inte. Det var tydligen trappuppgångarna upp till bron, vad jag förstod. Nej, först, ja. Som, ja, men det var ju en massa andra grejer. Det var, det var inte bara en grej. Så det matar ju på ordentligt där. Vad förvånad jag blev. Är det goa gubbarna som har varit fort nu? Nej, det kan jag inte tänka mig, för det finns inga goa gubbar där. Nej. Nej, det finns bara svenskar där också. Nej, nu är jag helt okej. Ja, en liten passage där. Det finns där faktiskt ganska många goa. Ja, och sen har vi då den här konstiga historien med då att, ja, vad ska jag säga? Donald Trump junior, han är Sverige alltså. Och, ja, han har då varit, ja, elak, det har inte han varit. Han har varit jaktvårdande helt enkelt kan man säga. Han har varit snäll och helt enkelt skjutit onda vildsvin. Ja, precis. Och det här har ju blivit en hel... Och en kronhjort och fyra dovhjort, eller vad fan det var också. Ja. Ja, det här är lite undligt alltså. Och tydligen, vad jag förstod så men det kommer la senare här också. Men det var många i jaktsällskapet där som tyckte att både han och Farhans var välkomna tillbaka och jogga fler svin om de ville här i landet. Det var ju en bekymmer, tyckte de. Precis, va? Och, jag tror det var så. Jag kan hålla med, alltså svinjakt är... underskattat många gånger. Ja, faktiskt alltså. Mm. Och det var ju någon från Norge som skrev att han var ju faktiskt välkommen till Norge också när de var färdiga. Det fanns det stora svin. Det fanns stora svin i Norge, svin. Det. Ja. Det här vet jag inte, vad kan det där vara för någonting? Vad är det för, där för svin han jagar? Ja, det vet man ju inte faktiskt. Vilda svin är det. Ja, men lite så, va? Vi får se, det är det det är. Ja, men det händer dessutom då samtidigt som Boris Johnson, borta i England, han tappar tråden mitt i tal och börjar prata om Greta Gris. Ja, vad konstigt. Som ser ut som en jävla hårfön. Ja. Som producerar vindar. Och blir en exportsuccé ändå. Lite doggerländskt helt enkelt. Mm-hmm, mm-hmm. Men du, hur förhåller det här sig egentligen där med... Ja, bara inte var orolig då, han Donald Trump junior, när han är här i Sverige. Jag tror inte det. Jag tror faktiskt både han och far, han känner till det här, den här historien med den gamla amerikanska generalen Patton. Ja, så du menar de kör inte en Patton i repris? Den djupa staten kommer inte köra en Patton i repris. Det kan vi säga så att säga. Jag tror inte att junior åker till det här landet utan att det är helt jävla säkert att han kommer levande härifrån också. Nej, men det verkar inte det vara rimligt antagande. Det är mycket rimligt. Mm. Jag tror inte Donald men kan man skulle äldste man skulle kunna säga så här. En given förutsättning för att så ska bli fallet i alla fall, det är förmodligen att säkerhetspolisen inte jobbar för Investors räkning. Det är, ja. Det måste ha hänt något på säkerhetspolisen. Ja, absolut. Så är det misstänker vi faktiskt att det har gjort. Ja, vi håller inte för otroligt faktiskt. Nej. Det måste kunna vara så. Alltså. Mm. Och ja. Det är möjligt att de är vakande änglar lite här. Ja, där nu men så kan istället. Det vara faktiskt. Jag tror att de till och med kan vara faktiskt. Och på en tågstation en gång. You never know before you know, you know. Nej, precis. Så är det. Och till och med fråga om man ska ut och resa och ha föreläsningar. Kan det vara så? Ja. Kan det vara så? Ja, de märkligaste människor kommer upp och pratar till en. Ja, nu för tiden är det annorlunda mot förr helt enkelt. Ja, det var lite annorlunda då.
Jag minns att de mest brukade gripa mig och såna här grejer. Men jag har aldrig blivit gripen. Alltså, vad det gäller säkerhetspolisen så har jag egentligen bara stött på dem två gånger. Så vad jag vet i mitt liv. Och det, bägge gångerna var ju då när vi var på föreläsningar. Ah, eller föreläsning, som jag inte kallar det. Men, ja, där, ja, jo, Jimmy, ja, där, Jimmy där, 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 där. Då blev inte jag gripen i alla fall. Nej, inte jag heller. Men de, nej, på, ja, var på Almedalen. De var ju däremot fram och pratade lite. Mm. Ja, det där kommer vi tillbaka till faktiskt, och det är ju ett ganska så tydligt tecken på att nu håller det någonting på att hända någonting stort faktiskt. Och det kan ju ha sina randiga och rutiga att agera på det ena eller andra sättet i olika sammanhang faktiskt. Mm. Helt enkelt. Och ja, i SVT så drar man sig till minne så att i början på 90-talet då, ja, vad man säger, då ändras det här med inflationen och de delarna väldigt mycket så här, och då börjar folk spara då ska vi komma ihåg den här valutaattacken, alltså som beställdes då från SE-bankens sida eller Arsenalsgatans sida, att, eller beställdes, befalldes från Arsenalsgatans sida för att göra slut på den förhatliga fasta växelkursen. Och det där var ju en så billig och banal blåsning som man tror ju fan inte sina ögon alltså. Och det var som vanligt då som man kunde tänka sig George Soros, och han gjorde ju detsamma mot pundet då ungefär samtidigt. Och vi kan ju dra analogin då med den här bankiren och Sommery där. Och 1931 som säger då att det var tre saker som skulle uppfyllas, och så har man inte sett, det var den här guldmyntfoten igen va? Mm. Och det var ju så att säga en fast koppling, en fast värdekoppling i det här, och så Sverige hade ju fast växelkurs. Det verkar ju som att någonstans som gemensam nämnare finns det här, att det här så att säga valutaregimens system då, eller skuldsystemet här, det är ju beroende av att de här växelkurserna kan flyta. Annars blir det jättekaos av alltihopa. Och det verkar vara så att det verkar ha mindre att göra med skalärvågor och mindre att göra med invandringen än räntekostnaden. Ja, faktiskt. så är det. Jag delar den uppfattningen, det måste jag tillstå. Ja, men eller hur? Ja. Men skalärvågorna, det kan vara de fan. Ja. Ja, jag säger inte att det inte är det. Nej. Känner inte till dem så mycket, även om jag råkar vara utsatt för dem. Då känner jag inte heller till det, så nej, det vet jag inte. Men alltså när det gäller det här med skalär, kom igen, om du kan styra människor med skalärvågor. Ja, varför har vi några problem med överhuvudtaget? Det är bara att styra runt dem. Varför styr? Ja, styr runt dem bara. Ja, det måste vara hallå, så. Eller? Styr på och, vad, för fan. Vad styr. Håller de på med allt det här andra för? Är det då för att börja låtsas att de inte har skalärvågor? I själva verket är det skalärvågorna som sköter hela mind control. Det här med utbildning, medier och sådär. Varför håller man på med sånt då? Det är så jävligt. Men problemet är ju återigen med det där liksom, att det finns ingen strukturerad, organiserad strategisk planering här som koordinerar verksamheter då mellan länder för att motverka den djupa staten. Det finns absolut inte i den sinnevärlden. Det är något helt annat liksom. Ja, och det omdiskuterade svenska kriminalbolaget MSAB får hård kritik i en ny forskningsrapport publicerad av den amerikanska tankesmedjan Atlantic Council. Och det här är, där är ju Carl Bildt med. Är inte det konstigt? Jo, med tanke på faktiskt och jag tror faktiskt att familjen Wallenberg är med där också. Till och med. Det kan vara så. Ja. Det här är lite lacho. Mm. Och ja, vad ska man säga? Det svenska börsnoterade Microsystem AB, även kallat MSAB, utvecklar olika typer av kriminaltekniska lösningar. Deras främsta produkt, XRY, används för att extrahera och analysera information som finns i mobiltelefoner och surfplattor. Programmet kan också avkryptera information och återskapa raderade filer. Mjukvaran och tekniken har sålts till länder världen över. Och Atlantic Council är alltså Atlantpaktens då, som man säger, tankesmedja då, som jobbar med säkerhetsfrågor som rör USA, NATO och Europa då. Och det här, man har granskat och i färsk rapport hur säkerhetsföretag i västvärlden som specialiserar sig på digital övervakningsteknik de senaste 20 åren
deltagit i och marknadsfört sig på militära och polisiära mässor i auktoritära länder. Mm. Och det är inte vilka auktoritära länder som helst, förstår ni. Det är länder vi har hört för. Alltså. Ja. Och det är alltså 5 bolag då som pekas ut som ansvarslösa spridare av teknik, kunskap och förmåga. Ett av de här är alltså det MSAB som kritiseras för att marknadsför känslig teknik till Kina och Ryssland. Va? Va? Kina och Ryssland? Jag vet inte. Finns det någonting annat i Kina och Ryssland när det har med telekom att göra? Det vet jag inte. Jag har ingen aning faktiskt. Men ja, precis. Och när det gäller MSAB är det människorättsbrott som är en utmaning, säger man då här i den här rapporten. Mm. Och ja, MSAB har deltagit vid den ryska militärmästaren Interpolitex mellan åren 2015 och 2018. De har även medverkat i en polismässa i Kina 2016. Det känns det här på i tiden som att det på något vis... jag vet inte, var det någon president i faggorna där omkring, va? Det var ju det faktiskt. Som inte är president längre. Han stod liksom i UFA. Det är militär förkortning för utgångsläge för anfall. Alltså så. Han stod i UFA där helt enkelt. Och sen blev det bara så här. Ja. Eller hur? Ja, det bara blev så. Det bara blev så. Ja. Tänk så oskickligt av Kabilt att inte komma ihåg. Ja, precis. Mm. Ja, det här är lite faktiskt sådär. Mm. Och enligt MSABs årsredovisningar etablerades bolaget i Ryssland redan 2012. Har man sett, ja. Och de vann flera betydande affärer året efter. Ja, det var ungefär då samtidigt som, vad ska man säga, rysk utrikespolitik utvecklades till att vara någonting annat, skulle man kunna säga. Man kan väl säga, alltså Bildt, han hamnade ju inte i det bolaget från 2016, som sagt. Nej. 2012 var inte han med då. Nej. Men så stod det här, under 2020 då, så hade de intäkter på 45 miljoner kronor för affärsområdet Ryssland och Asien. Och då satt han där. Ja. Konstigt. Ändå säger han sen, vi kommer ju till lugnare här. Fram till och med hösten 2020 hade företaget ett kinesiskt dotterbolag och anställda i Kina. Och SVT söker då MSABs vd Joel Bollo för en intervju, men de tackar Bolle. Nej. Bolle kanske han heter. Ja, Bolle. Precis, ja. Ja, syftet med våra produkter är att stärka rättssamhällen och därmed en demokratisk utveckling och mänskliga rättigheter. Låter det som en klyscha? Ja, aldrig hört för. Däremot gillar jag stycket efter det. MSA beskriver också att de misstänker att deras produkter har missbrukats i vissa länder. Grejen är, missbrukas sitter inom apostrof. Alltså, har missbrukats. Ja, okej. Okay. Ja, men då så. Och då kan man säga så här, det är också skälet till att vi inte längre säljer till länder som Ryssland, Kina, Hongkong och Myanmar. Ryssland, Kina, Hongkong och Myanmar. Är de på tapeten? Ja, det verkar så. Ja, det är mycket snack om fred och demokratiutveckling. Mm, så är det. Det är väl i västerländska medier. Mm. Jag tror det. Mm. Ja. Det börjar man nästan kunna skönja ett mönster, va? Ja, gör man inte det så vet jag inte vad som ska till. Nej, alltså, då blir det lite svårare faktiskt. Ja, då får man nog fan skaffa sig ett covidpass. Ja, vi noterar att Donald Trump, han fick ett svart bälte i taekwondo ifrån Sydkorea. Mm. Och där är taekwondo otroligt stor. Mm. Och det är ju lite trevligt sådär. Och vad det ger för signaler kan man ju möjligtvis ställa sig frågan då. Mm. Och, men eftersom det är så väldigt stor grej i Sydkorea. Mm. Så skulle man ju kunna tänka sig att alla som håller på med taekwondo, när de har sin högsta taekwondo-ledare där som ställer sig upp och håller ett litet fint bildmöte med Donald Trump. Ja, då kan man säga så här. Det är nog en och annan taekwondo-lirare och tjej som tycker att han verkar ju bra då. Ja, för fan. Absolut. Så. Och man kan väl också tillägga då att alla de här taekwondo-utövarna där i Sydkorea liksom, de flesta av dem är nog jävligt medvetna om att även Putin har ett. Även om han ser lite mer, vad ska vi säga, äkta. Men även Putin har. Ja, det är lite kant på sådär, ja. Precis. Ja, och sen då kommer Boris Johnson. Fan, vi älskar det. Ja, shit, alltså, det är han med fan bra. Alltså, han är för jävla. Han pratade länge om Greta Gris, brummade som en bil och jämförde, med en hårtork, va? Det är sån här som sprutar varmluft, va? Ja, det är sån det kommer luft att producera Boreas, kan man säga. Alltså. Ja. Det är fan inte att leka med, skulle jag säga. Nej, det är fan helt... Ja, det är underbart. Det är det. Ja, men jag tycker han är faktiskt...
Ja. Han fick frågan, är allt okej? Och då säger Boris Johnson, jag tror de flesta förstod de flesta av mina poänger. Eller jag tror folk förstod de flesta av mina poänger. Jag tycker att talet gick bra, svarar han då på det här. Ja, det beror ju på hur skicklig man är på att läsa. Ja. Det gör det ju. Ja, det gör det ju. Och det i sin tur hänger ju på hur mycket man förstår av helheten. Helt ja. Och så den maskhållningen är ju... Ja. Fan alltså. Ja. Magnifik den jäveln alltså. Ja. Ja. Ilskan och vreden i världen kommer urarta om vi inte lyckas göra COP26 till klimatets vändpunkt. Man kan bara hålla med faktiskt. Det är bara så. Det är bara så. Ja. Lyckas vi inte göra det här jävla klimattramset till vad det är. Ja, utan det får fortsätta och gro och frodas och greja ha sig. Då blir det kommer vi, då kommer vi att få en ganska trist tillvaro i det västerländska samhället, skulle man väl kunna säga då. Han är helt fantastisk, Boris Johnson. Tyvärr så ser vi alla att det är en omfattning på förståelsen i samhället som kanske... Det är där det ligger. Det är lite ett problem. Man kan väl säga så, det är inte Boris Johnsons förståelse som är det största problemet. Nej, det är det lilla problemet i de här sammanhangen. Det är allmänhetens förståelse, skulle man kunna säga. Och det spanska kungaparet reser till Sverige. Och det är lite sådär speciellt. Och när det gäller då den här situationen i Spanien så har ju den varit lite sådär... Ja, karriärisk skulle man väl kunna säga. Den har inte varit så himla spansk hela tiden. För en riksdaler bank och sätter vår regim, valutaregimen alltså, sätter vår regim en franco. Och armén bestod inte av en enda spansktalande person. Det var legoknäckteri. Det var legoknäckta hela huvudet. Ja. Talar någon spanska. Sådär. Det slumpar sig och man får tid, heter den låten ni kan lyssna på. Och så kan man ju säga, det är han som är kung där i Spanien nu då. Hans farsa lever ju fortfarande, han var kung förut. Men han fick ju lämna då efter ekonomiska oegentligheter. Ja, precis. Och tidigare var det alltså kung Alfonsius där. Och kung Alfonsius är ju omskriven av Evert Taube bland annat. Och i ballad... Nej, jag måste säga, vad heter den? Fritjof Anderssons paradmarsch, förlåt. Fri ande alltså. Ja, sådär. Och det är ju lite sådär bra att tänka. Kolla den här pelarorden alltså. Det där är lite kul faktiskt. Det är, ja, vi tog upp en liten sån här historia om, ja, vad ska vi säga? Det var sjörövare, svartskägg helt enkelt. Du kan säga att det har sålts kanoner från Sverige ganska länge, det kan vi säga. Ja, men det gjorde ju det då. Så kan man ju säga. Och ja, trots exporten av krigsmateriel under hela stormaktstiden från den svenska krigsindustrin, ja, många av kanonerna på Europas slagfält och de stora oceangående fartygen var svensk fabrikat. Man blir ju förvånad när man hör det här, alltså läser det där. Och så var tillverkningen så stor att när den svenska huvudarmén försvinner vid Poltava så fanns det tillräckligt stor kapacitet för att rusta Stenbocks helt nyuppsatta armé som stred mot den danska invasionen året senare. Alla soldater hade inte uniformer men vapen, det hade de minsann liksom. Ja. Och fair enough, om jag är ute i krig så jag står nog hellre med naken med ett vapen faktiskt. Ja, men du vet, det värmer dåligt det där vapnet också. Ja, så är det också, absolut. Nu var det ju för sig mycket, så det var inte bara vintertid också slogs där nere, så det var ju, men det här är ju lite roligt alltså, och det finns en massa såna här, ja, vad ska man säga, det blir liksom så att historien går igen med namn och numerologi och så här och såna roliga saker som man har för att få folk att titta åt fel håll, men man kan ju använda det här och andra hållet också då i så fall. Ja, och då blir det i alla fall, då blir det i så fall mer trovärdigt, även om det har med skit med sakerna att göra. Ja. På så vis då. Jaha, och Vita huset bekräftar Joe Biden, eller underlivsporslinet, ställer upp i valet 2024, och det kan man ju säga är ett mycket intressant tecken på någonting. Alltså, precis. Det verkar liksom som Joe Biden känner att han har gjort sitt här. Det är i alla fall det intrycket jag får liksom. Så. Ja, det verkar man faktiskt inte det. Bättre. Vad ska det här ta vägen någonstans? Var ska det ta vägen någonstans? Det är mycket speciellt och det känns som att det skulle kunna vara riktigt nära. Ja, det gör det.
faktiskt. Ja, men det har ändå gått långt alltså när Donald Trump junior eller Donald Trump själv är säker på att hans son inte ska utsättas för attentat. Ja, visst, absolut. När han reser till det stället på jorden som man kanske inte bör resa till som Patton gjorde, va? Och nu har vi ju liksom en ny statsminister och grejer. Saker och ting verkar sitta på platsen. Liksom. Ja, precis på det sättet. Inför någonting. Inför någonting, ja, precis. Så verkar det vara. Mm. Det verkar ligga liksom någonting i pipen. Mm. Och så ser de ju stenhårt om de här jävla idiotpassen och grejer liksom. Ja, Folkhälsomyndighetens förslag alltså gäller... Och det är ju toppen. Jag menar, ja. Det är ju bara att titta. Är det någonting som bara får folk att reagera så, så är det ju det. Alltså, det är egentligen... Det är därför jag säger, kör på för fan. Sätt på med fotboja ska... och hela skiten alltså. Fan, de borde... Det går inte annars. Det måste tvinga folk i det här alltså. De borde ha det måste kommit. Känna, de måste uppleva för att kunna förstå vad det här är för någonting. Och så måste de utifrån det börja betrakta vad som sker i parallella förlopp, eller ur parallella förlopp. Och i sekvenserna. Vad har hänt där egentligen? Sitter det ihop kanske? Är det samma lirare bakom AstraZeneca-vaxet som bakom allt det här strulet med Ericsson för mutor? Har de kopplingar till valutaregimen? Ja. Och statsministern, är hon gift med någon som är experten på det här? Och, alltså, nej, men det är ju bara som så till sist och syvende. För att folk reagerar så måste du naturligtvis peta på dem eller någonting. Vad fan säger till dem nu? Ska du kolla på Mello hemma på tvn så måste du ha covidpass. Ja. Det vill jag se. Ja, det... precis. Och ja, det blir då det, för 100 personer eller fler då så måste det vara... Ja, covidpass då, tycker man. Men som sagt, det här är ju ändå bara så att säga, anvisningar på det sättet. Det är inga regler på det. Ja, det är bara förslag. Ja, precis. Men sen så är det också liksom, det här med covidpass och skit liksom, det verkar ju faktiskt lagstridigt. Ja. Varför är det då ingen jurist i det här landet? Ja, det, samlar, svaret på den frågan är, den grupp, att, det, ja, den är att det är svenska fråga, jurister. Och att det är ett svenskt rättssystem. För övrigt så kom det väl fram att Robert O'Brien har visst fingrarna i det här med devolution, alltså hur man ska veckla upp det här. Då, han har mycket mer insyltad i det än vad som tidigare har framgått då. Och det är alltså den tidigare nationella säkerhetsrådgivaren i USA åt Donald Trump. Det var han som var här då under den här A$AP Rocky-historien och förklarade att det här... Det handlar inte så mycket om det här, det handlar inte alls om den här rättegången. Det här handlar om det svenska rättssystemet. Och att den här advokatkåren då, eller vad vi ska kalla dem för, de verkar ju stressade. Fint det. Ja, precis alltså. Jaha, inga åtgärder alltså nödvändiga om det tillämpas vaccinationsbevis vid sammankomsten. Arrangör måste då ha en rutin för hur bevisen ska kontrolleras och redan där så... Ja. Det är ju så hjärndött nu, så vad fan, om nu vaccinerade smittar, då ska man fan inte behöva säga något mer sen. Nej, precis. Det där är det färdigt bara liksom. Precis. Alltså den som ska måla vidare och ha inte klok huvud helt enkelt. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Alltså. Det är lite sådär va. Lite älgest helt enkelt. Och jaha. Och Svenska kyrkan ber om ursäkt till samerna. Och det gör ju situationen i Norrland bara så mycket bättre. Mm. Och när det gäller den svenska kyrkan då så kan man väl konstatera att de kristna samfunden är negativt inställda till Folkhälsomyndighetens förslag om att man måste visa vaccinpass vid sammankomster på fler än 100 personer. Vi är inga vaccinmotståndare, tvärtom. Men där går gränsen, säger Sofia Kamnerin, generalsekreterare för Sveriges kristna råd, till Dagens Nyheter. Även arkebiskopen Antje Jackelén oroas över att människor exkluderas, som menar att folk måste kunna besöka en gudstjänst utan att behöva röja sin identitet, och att det handlar om en grundlagsskyddad rättighet, och det har hon ju faktiskt rätt i, även om det är jävla skitgrundlagar och så vidare, men nu är det ju de vi har än så länge sådär, och ja, vi måste ju börja med någonting i alla fall sådär. Absolut, och då får man göra lite som Kajsa Warg då, när hon drog av sig kjolen då. Ja. Och precis som du säger, så hon har ju rätt i vad hon säger där, liksom. Och därav då min fråga, varför samlat, hon måste lära känna någon advokat
som hjälper henne. Kanske måste ju finnas någon religiös advokat. De kanske inte är religiösa. Det kanske bara USA de är det. Ja, precis alltså. Men för att få lite stil på det här då skulle man väl kunna säga då och alltså belysa att det faktiskt är precis vad vi säger. Det går åt lite malm i rösten alltså. Man får fan tala högt där så pekar med hela handen tydligt. Sådär. Och då har man i Österrike kommit på en genial lösning alltså här. Det måste man ju säga. Ja, för fan. Den är vi av. Jag tycker de kan köra den rätt då för er alltså. Ja, precis. De österrikare som vägrar att vaccinera sig kommer att få böter på upp till 3600 euro motsvarande då 36 000 spänn alltså. Ja. Ska de ha? Ja, det ska fan bita lite. Ja, men jag vet inte, det måste ju ändå säga i Sverige då där man så att säga har den största kärleken i livet. Det har man ju inte i Libran alltså. Det många. Ja, sådär. Och så. Men vad fan, klå på en ja. Mille liksom. Ja, Mille rätt av. Mille, rakt av. Allt under sexsiffrigt är för mesa. Ja. Mm. Vi är världsledande i det här landet på det mesta. Vi ska vara fan världsledande. En mille och så kan man göra, då kan man göra så här. Då kan man ju göra så att Riksbanken så att säga, står för finansieringen då, och av den här miljonen då, som de måste låna. Det är låg och bra ränta. Sådär. Ja, och en fördel visst. Med detta är också att då kan vi ju, då behöver inte det ekonomiska systemet ha det riktigt här. Nej, men precis, kan vi liksom alltså. Supporta det också. Och de som är lite täta så de ska nog ha en miljard. Ja, för fan, har du tillgångar så ska du fan få pynta också. Precis. Men vanliga löntagare, det räcker med en mille för dem. Och så får de ta ett lån på det liksom och pynta det. Precis. Det... Ja, det tycker jag är bra. Ja, det hade nog fanns en fart på lite utveckling. Ja, det tror jag. Det blir verklighet i alla fall när landets nya lag om covid-vaccinering träder i kraft nästa år enligt Bloomberg. Och det är ju lite berst sådär egentligen vadå nästa år liksom. Nu vet inte jag om det riktigt är den... Man kan väl säga att tidsperspektiven är korta här nu alltså. Ja, precis. Alltså, Österrike meddelade förra veckan en ny nedstängning alltså. Och ett juridiskt krav på vaccinering. Under 70% av befolkningen har tagit den första dosen och landet har nu drabbats av en kraftig smittvåg. Jag fattar inte hur de upptäcker det om de inte har någon test. Det är ett mysterium alltså. Ja, han är jävligt konstig alltså. Som medborgare har du inte bara rättigheter, du har också skyldigheter, säger förbundskansler Alexander Schallenberg. I en intervju med BBC Red B, alltså. Ja, det är stacklat både här och var, ser man på. Ser man på, ja. Ja, vad ska vi säga? Vad ska vi säga? Jag tycker att det är ju intressant att Österrike är ju alltid... Nej, men allvarligt, vad tror du det? Vad skulle vara det värsta? Hur fan skulle man få dem att fatta på en gång? Allihop, nej men det går inte. Det finns ingenting som får alla att fatta på en gång. Det tror jag inte. De som inte vill fatta... Vad sägs om att höja räntan på lånen, då? Det är definitivt effektivt. Jag har i alla fall fått dem att fokusera lite mer på annat än Mello. Det kommer man inte ifrån. Jag vet inte vad som är mest effektivt där alltså. Ja, det spelar egentligen ingen roll heller för min del. Men det kommer ju bli ännu löjligare överdrifter än att... Ja, och dessutom säger man då att alla nattklubbsägare är jättepositiva till det här förslaget. Ja, de jublar ju då. Fan vad roligt att de fick covid fast på sina etablissemang. Alltså, vad kul de ska känna nu. Ja, exakt. Det blir ju mycket bättre naturligtvis. Men det hjälper ju inte med vaccin på det vis. Det smittar i alla fall. Nej, ja. Det är ju det. Det är det jag säger. Det är så sinnessjukt. Så det är... Jävligt konstigt det där. Det enda som är konstigt är att folk går på det. Ja, vår favorit Alex Jones, han ska... in på förhör angående då det här stormningen av Kapitolium där. 6 januari, ja, precis. Och föreläggandet innebär att Jones och Roger Stone och tre andra personer kommer att behöva lämna över dokument till kommittén och vittna om sin inblandning i stormningen. Jones ska enligt kommittén vid flera tillfällen ha uppmanat sina följare att delta i protesten som ledde till stormningen. Stone ska i sin tur ha varit involverad i att arrangera protester mot det påstådda valfusket i förra årets presidentval. Och man kan väl säga så här att om Donald Trumps son är här och jagar onda, vilda svin och... Då säger det en sak, och att Ericsson blir mer amerikansk, det säger ytterligare en sak. Och den här så att säga, verksamheten som går ut på att underbygga det här underifrån, det säger också en sak. Och risken är väl nu här att det här kommer kulminera så att säga. Och
Det är väl inte otroligt att det sker inom just 7 dygn då, skulle jag vilja påstå. Så, ja. Mm. Ja, och ja, med det sagt då, så ska vi inte föregå händelserna i allt för stor utsträckning och definitivt inte röja omständigheter i någon form av sammanhang. Och jaha, man måste ju bara säga ännu en gång då att Boreas retoriska finess med doggerländska vindkraftverk eller ja, hårfönar då, kopplade till ABB då, för de är kopplade till ABB de här på Doggerland alltså. Mm. Ja, och döpta efter klimathelgonet Greta, alltså Greta Gris. Och vem hade kunnat tro att en gris som ser ut som en hårtork skulle bli en stor exportsuccé, kort sagt alltså. Aj, ja, fan, vad bra. Exportera vindkraft överallt alltså. Ja, vad fantastiskt. Det var jättebra. Ja. Mm. Ja, de stora hårfläktarna liksom. Mm. Ja, det är fint. Ja, vad ska vi säga? Det ska i nuläget till en rätt stor naivitet kan man säga för att hålla fast vid bilden av att den rådande makten sätter folkhälsa och medborgares intresse främst. Och med andra ord, vad som ska utmärka en regering och skiljer den från en regim alltså. Mm. Och det här kommer vi tillbaka till det magdalenska. Mm. Jag tycker för övrigt du är väldigt artig där, som säger att det bara ja, det ska till stor naivitet. Naivitet. Ja, men lite så va? Det är väldigt artigt. Ja, men svensk du, svensk duviskt. så, ja. Ja, men det är, ja. Ja, men det är tjusigt, det är tjusigt. Ja, ja, ja. Den vanligaste fågeln i Brandbergen. Ja. Duva. Muckarduva. Ja. Jaha, ja. Jonsson. Juhu! Alltså inte nog med att man då från SDs ledningssida då har kommit på den geniala idén att man på landsdagarna, deras de här landsdagarna, man vet inte varför jag tänker på Nürnberg och partidagarna. Ja, liksom, men, ja. Ja, nej, jag vet de tänkte tydligen inte på det. Alltså. Var det någon som höll en pistol mot huvudet på den här partistrategen som kom med den här opinionsmedlingsmässiga genidraget? Alltså. Man måste ju fan undra alltså. Man måste faktiskt undra. Ja, det där är fan inte klokt alltså. Nej, det är det verkligen. Nej, men jag måste säga. SDs landsdag. Ja, och där måste man alltså ha vaxpass för att komma in då. Ja, det är klart. Ja, fan, och det innebär ju att lojalt då så ställer alla som tänkte rösta på SD innan. De tar vaxet ja, helt enkelt det, då. Alltså. Så, och så röstar de ännu hårdare nu. Ja, ja precis. Så, ja, men så tror jag också. Faktiskt. Ja. De vill ha sina landsdagar. Ja, och ja, vad ska man säga? Till Göteborgs-Posten säger Jomså här i alla fall då, när det gäller den här frågan att han är inte emot individer utan religionen, islam alltså. Mm. Islam är en dålig religion. Den är mycket sämre än kristendomen. Ja, och judendomen sen drar han till också. Ja, ja. Ja, men det var fint alltså. Ja. Mm. Han uttrycker ju även då liksom att om, jag kommer inte att orda grann till henne, men det är något i stil med att om islam nu var så himla bra som det sägs då hade ju islamska länder liksom idag varit ett föredöme inom demokrati och transparens. Och det är precis som att han har susning om vad västlandet har gjort under hela 1900-talet nere i muslimska länder. Nej, men det har väl aldrig varit en sån här kolonialväldesverksamhet. Nej. Inte enligt honom, tycker jag. Nej. Nej, och man kan ju säga om den här, om man kan väl bara tänka sig så här då. Den här advokatbyrån Salman Cromwell då, som är omtalad, det har ju varit liksom någon form av kärnverksamhet när det gäller då de här exploateringen av alltså den juridiska delen. Men det är ju Salman Cromwell, det är ju de som har skrivit regelverket som gärna idag går. Därifrån kom ju förresten Josef Tsai. Ja. Precis, på tal om exploatering. Han gick därifrån till Investor och sen vidare till Alibaba. Hej, ja, men det hänger inte ihop. Nej. Nej. Så det är det inte. Men då kan man väl nästan ja, man ändå säga någonstans att då har ju det där hållit på rätt länge. Mm. Mm. Sådär alltså. Och det här med globalister, det är ju vad de är då. De håller ju på med sånt. Det är ju väldigt svårt för en amerikansk advokatbyrå att hålla på med den typen av juridik och bara hålla till i USA. Ja. Det var ju liksom färdigt med den typen av verksamhet rätt länge sedan. Man kan väl säga så, med slavar och allt sånt. Ja. Man kan väl säga att det måste vara klart där innan de kunde fortsätta. Ja, men så är det ju. Så. Mm. Ja, det där var väl lite eljest rent strategiskt av Sverigedemokraterna, som man kan säga. Men det är frågan om de är så jävla järnröda. Det ska vi inte tro. Nej, alltså. Vi tror mer på stacklet. Ja, det där verkar inte trovärdigt. Alltså, det är ju liksom, det är ju
ja, nu är det ju natta liksom. Det går inte så mycket åt liksom. Ja, och så har vi då det där andra brödgänget då. Men det kommer vi tillbaka till då, hela den här ligan. Alltså, de är ju fantastiska. Alltså. Ja, Riksbanken tvingades förlänga handel efter tekniska problem. Och det är ju lite speciellt, kanske så här i tider som dessa. Och det har börjat röra sig något stort då, drar vi slutsatsen av. Alltså, med så prominenta gäster på besök i landet får ju naturligtvis jordens centralbank, äldsta centralbank, ja, precis, den i valutaregimen alltså, en alldeles betydande roll i det geopolitiska spelets utveckling. Och när man dessutom har en statsminister som är ordförande för det högsta rådgivande organet för IMF, man undrar ju, och gift då, men man kan ju vända, vi kan så skita i det än så länge, men frågan är väl, vad ser resten av omvärlden då? Är de jävligt, de tänker så här: ja, det är bra med Sverige, man har aldrig hållit på, man fan aldrig mutar någon heller för övrigt. Alltså, det är jävla, det är ju sån här en humanitär stormakt, tänker de. Då. Så det är ju faktiskt jävligt bra. Och det är ju aldrig så att det här jävla spektaklet IMF som vi får pröjsa skiten ur oss för då, va? Ja. Numera har en svenska som dessutom är statsminister för säkerhets skull. Och det här kommer säkert gynna oss jävligt mycket, det tror jag. Hon kommer fan föra vårt talan, det kommer omvärlden tycka. Och man kan säga så här, om man inte fattar att det där kan inte hända. Det där kan inte hända. Resten av världen skulle ju skrika tarmarna ur sig såklart om det här var liksom inte var riggat. Man kan ju säga som så här, det där är ju inte verka utan att synas. Jag menar... Nej, det kan man ju inte säga. Men tänk dig alla länder då som är utsatta för den här exploateringen och har träffat på advokatbyrån, ja, Sullivan Cromwell, och träffat på Investor och de här grejerna. Tror ni de är liksom skitentusiastiska till att den svenska statsministern är då högsta rådgivande organet, är hon ordförande för den internationella valutafonden, och inte nog med det, dåren som sitter som centralbankschef, han har varit chef för Baselkommittén under evärdliga tider. Jag menar, verkar inte det här lite, så att säga, ser ut som det gör? Ja, men det verkar vara lite för tätt helt enkelt. Ja, det konvergerar. Det är ju kraftig konvergens i det. Hur som helst, Riksbanken drabbades av ovanliga tekniska problem på måndagen. Det svenska... skulle det finnas vanliga också? Ja, men det är det vanliga. Okej. Ja. Det är klart. Att... det är att ljuga skit. Det ljuga folk fulla med skit, liksom. Det är vanliga problem. Är man schamon och estradör så måste det väl vara så. Ja, det är de vanliga problemen. Det vanliga problemet är att går inte att ljuga om någonting på något roligt sätt. Ja, precis. Ja. Ovanliga tekniska problem i alla fall. Det svenska betalningssystemet RIX, som bland annat används av bankerna för clearingen internt då, upplevde svårigheter att kvittera transaktionen, och då förlängde man handeln helt enkelt. Och ja, det var jättelustigt det där egentligen. Men man kan väl säga så här, i såna här tider av förändringar då, då är det inte säkert att man kan ha liksom, man måste kanske uppgradera programmen. Det eller så såna kan där det grejer. Absolut vara. Ja, lite grann sådär. Vi vet ju, man måste ju själv göra det ibland med datorn och sådär. Och jag undrar, gäller inte det samma sak för de här på något det vis? Det bör det göra. Ja, men, eller hur? Och precis alltså. Mm. Och ja, jag vet inte riktigt alltså. Det är väldigt sällan vi upplever problem med RIX, säger han med hänvisning till det svenska betalningssystemet. Och ja, problemet adresseras dess bland annat genom en telefonkonferens med aktör marknaden. Riksbanken senare lade också stängningen eller avvecklingen av måndags handel. Istället för 18 då så körde man det här 20:30. Och ja, Riksbanken uppger då alltså vidare att ingenting tyder på att problemen kan kopplas till någon form av extern påverkan, såsom en hackerattack till exempel. Nej, men då är det väl en vanlig uppgradering då. Fast det är ett ovanligt problem. Ja, så. Då kan man ju säga. Så kan man säga. Ja. Så. Ja, och så var vi tvungna att dra till det där med slaget vid Hall of Sin. Varför då? Jo, faktiskt så här. Det var sista framgången då, kan man säga, för Karl den 12:e. Och det här jävla marknadscyklet som har pågått med de här kungarna då, och speciellt de här krigiska rackarna då som har hållit på, det har ju lite sådär, ja, lite udda. Men historien kring det här då, posse nec posse videntur, alltså det här var ju ett sånt gammalt, man hade på axeln då på Svea Livgarde och sådär, ja, sådär tjusigt värre då, vet du. Och, men det som är lite anmärkningsvärt det här, om man läser
det här, det är att det är Franske Bengtsson som har skrivit det här. Författaren till Röde Orm. Alltså, när man, alla som har läst Röde Orm måste ju ändå ha dragit slutsatsen att den skriven i lätt skämsam ton. Ja, den, ja så. Mm. Så kan man väl säga. Ja, men det är ju liksom ingen återgivning av verkligheten. Nej, på det är ingen sättet. Historisk faktabok. Nej, men det borde nästan alla kunna upptäcka. Ja, ja, och det faktiskt. Har den aldrig utgett sig för vara. Nej, och man fick ju inte det. Men man blir ju lite orolig när man ser att Franske Bengtsson har skrivit det där. Alltså. Det blir man faktiskt. Så, ja. Och sen har jag alltid tyckt det är lite konstigt med Franske Bengtsson. Alltså, en snubbe som skriver då ett par böcker som blir klassiker. Och sen skriver han inte mycket mer, men han har tydligen gjort det. Ja. Ja, precis alltså. Och det här slaget du håller som var ju då nionde kompaniets symbol på Svea Livgarde under många år. Och nionde kompaniet är faktiskt en svensk komedi från 1987 av Colin Nutley med Thomas Flyk och Thomas Hansson och Jan Myrbrandt och några bärande rollen. Och det handlar om korruption inom militären, verkar det vara liksom sådär. Lite grann, finns det sådär? Sådär? Nej. Nej, jag tänkte. Nej. Så hur kan du nog göra en film om det? Jag kan säga, jag har nog inte sett den filmen. Nej, men det är bara trevligt. Jag tror jag sett den 50 gånger. Det är inte helt så bra. Precis. Du såg mina gånger också. Ja, jag tyckte liksom att det var... Jag blev lite förundrad över det här att det, med Colin Nutley på det sättet. Och att han ändå liksom fånga då korn av verkligheten på ett sätt som inte svenska filmmakare av någon anledning klarade av att göra riktigt. Ja. Och därmed blev det lite löjligt istället då. Blev det lite komedi av allting. Lite sällskapsresa. Ja, då blev det helt plötsligt. Ja, precis alltså. Och... ja, vad ska vi säga? Det, ja, det är ju så man får göra naturligtvis när du har en befolkning inte förstår så mycket. Ja, men då måste du dra ner till komedi, sällskapsresenivå liksom. Ja. Problemet med det är ju bara att folk bara garvar och tycker liksom, vad fan vad roligt. Ja, och Antifa är väl då mer eller mindre exponerade nu för vad de egentligen är och det börjar framgå klart med all önskvärd tydlighet och att det är en internationell företeelse och det kan man ju... Och de låter likadant överallt. Överallt, liksom det är samma slagdänger, det är någonting som styrt, det koordineras och varifrån har lirat så startade Antifa i USA, kommer du ihåg det? Det gör jag faktiskt inte, men jag kommer ihåg var de kommer ifrån, vilket land de kommer ifrån. Ja just det, kommer jag också ihåg. Ja. Det gör jag inte, faktiskt. Men det går de kommer ju från Sverige. De kommer från Sverige, tänk alltså. Så konstigt, ja. Det var helt och sen sa ju förresten också, de sa ju då för länge sedan då att det här är ju någonting som styrs från Europa. Alltså. Mm. Ja, vi var ju det där med, nu var vi inne på det där med våg igen. Ja, alltså. Ja han sprang ju runt där nere i Hamburg och... Ropa på dig. Ja, precis. Av någon märklig jävla exakt. Ja, det var lite lustigt faktiskt. Ja. Som sagt, Jeff Bezos och hans Washington Post har ju då gjort avbön när det gäller Russiagate. Och det är lite fantastiskt då när han skänker 100 miljoner dollar till Obama Foundation. Man kan säga att det exponerar lite det. Något. Kan man säga. Och så skrattar han som någon sån här galen. Ja, alltså bildsättningen är ju... Nej, men jag tycker det är fast lite på alltså. Det är helt klart. Och som sagt, vi tar en repris på det där med Donald Trump junior som är på svinjakt i Sverige och det är en trevligt det här och ja, vem som jag vet inte. Bladet.se. Ja, och jag vet inte om den personen som har skrivit det vill man tala om det har inte jag riktigt klart för mig så det står ju namnet på skribenten i artikeln det står Cornelia Cornelia Gustafsson då så hej Cornelia absolut ja, det där var trevligt skrivet speciellt sista meningen var jättebra den tyckte vi om det gjorde Men nu övergår vi till våra svinaktigheter istället och börjar prata om Carl Bildt. Nu pratar vi om ärkesvinen. Du, hörru, det här, vad gör det här pentagrammet här tycker du? Du är, liksom, du är ju figurfreak på det sättet. Varför har han satt upp det där? Och sen så lite sådana här playpilar och något lås och någon skärm här då. Vad har Carl Bildt med det att göra tror jag? Ja, det är det här säkerhetsbolaget som sagt var som vi var inne på förut. MSAB. Ja. Och, men det verkar... Han säger alltså helt jävla iskallt när han blir tillfrågad om hans, sin delaktighet i detta. Inte alls. Ja, men precis. Ja. Han satt alltså där från 16 till våren 21 i år. Ja.
Men man skulle kunna säga alltså att det gjorde han som på beställning. Mm. Ja. Grejen är att jag skulle till och med kunna tänka mig att han kanske faktiskt talar sanning. Ja. Han kanske inte ens visste att han var med. Nej, det kan mycket vara så. Det kan mycket väl vara så. Det kan ha kommit som en överraskning på honom också. Men det tror jag att han låter bli att säga. Det låter inte så troligt. Nej. Är det på det sättet så det fattar han att då håller han käft om det. Mm. Men jag han fattar en del annat också om det skulle vara så. Han ser ut som han är i pallet. De väljer ju väldigt schyssta bilder nu. Ja, nu är det bildsättning alltså. Ja, så är det, ja, det måste vi säga. Det där kommer upp samtidigt som han är här och skjuter svin som sagt. Och Boris Johnson pratar om Greta Gris liksom. Ja. Och liran kraschar. Erdogans krigsförklaring. Han förklarar krig mot räntan. Mm. Och det är ju en konstig grej. Nej. Grejen är att Erdogan är faktiskt den enda världsledare, landsledare som jag har hört som överhuvudtaget tagit upp det här med ränta, att det är ett problem. Sen tog han ju naturligtvis i religiösa termer då, muslimska och sådär, det var ju djävulens offer. Ja, precis. Men det gjorde han för några år sedan. Mm. Och det andra jag kommer att tänka på när jag läser detta. Och sen gjorde han sig själv till riksbankschef. Jajamän, det gjorde han för säkert skull. Men det andra som slår mig när jag läser den liksom att liran kraschar då, och Erdogan där, det är liksom, fan det var länge sedan jag hörde något om Evergrande i Kina, det här fastighetsbolaget. Ja. Vi får väl se. Det kanske ligger runt hörnet, vem vet. Ja. Jaha, smittan minskar i Afrika men ingen vet varför. Ja, men de har ett par teorier. En teori var tydligen att malaria kunde, sjukdomen kunde, men medicinen mot malaria hade nog inget med det att göra, utan det är malaria som sån tydligen som kunde vara skydd. Så när man får malaria då försvinner coviden och sen botar man malarian med något mot läkemedel. Och sen är både malarian och covid borta. Så kan det vara. Så. Ja. Så anledningen att ta ivermektin eller vad det nu är, hydroklorokin eller sådär, det är ju liksom att komma åt då malarian då. Ja, precis. Alltså. Men samtidigt, det ligger ändå en viss grund i det faktiskt, för det finns sjukdomar som skyddar mot andra sjukdomar. Ja. Har du haft den här precis alltså. Det är som det är bara. Ja, ingen vet varför det minskar alltså. Nej, egentligen, det är ett mysterium. Afrika har varken samma mängd vaccin eller resurser för att besegra covid-19 som Europa. Men på något vis tycks de ändå ha lyckats bättre, säger Waffa. Waffa El Sadr. Ja. Forskare i global hälsa till nyhetsbyrå. Jag blir lite knäckt på de här namnen nu. Alltså. Det är liksom, alltså, Waffa. Waffa. Nej, men alltså, El Sadr. Jag tycker liksom det är någon som tänker på namnen helt enkelt. Det känns som det. Alltså. Mm. Ja. Jaha, eller så har universum bara ett mycket bisarrt för humor. Ja, visst. Du, kritik mot Axén Olins ord om bakgrund och trumpska lögner. Det där är en komplicerad pryl alltså. Hur rollen som det här socioekonomiska arvet spelar och så här. Och man kan väl säga så här att människor som har betett sig i en viss fråga på ett visst sätt i det här systemet för att låta det växa och frodas på allt fler människors bekostnad för att gynna allt färre människor så där. De löper nog risken då att hamna just så att säga i de frågorna nu igen. Fast nu är det någon annan som håller i regin helt enkelt. För det här är ju liksom, nu tar vi nästan så här halvhalt här, va? Och klarar ut det här ytterligare en gång. För det går inte att sägas ofta nog. Alltså det är antingen så alltså att det finns en entitet, en sammanslutning, en struktur som koordinerar sin verksamhet för att motverka den djupa staten, alltså globalismen. Ja. Eller också finns det inte någon sån. Det är de två alternativen, det är det ena eller andra. Och där får man bestämma sig, och där står och faller allt.
Och då ser man utifrån det förstoringsglaset, så kan man se hur folk förhåller sig retoriskt. Och därför också kan man mycket enkelt döma av vad det här är för någonting. Det är bara så. Man startar inte en sån här verksamhet dagen efter Donald Trump har blivit president, som alla nu kan se. Det är ingen slump att Carl Bildt hamnar i det här bolaget vid den tiden just. Och att det här är vad som sker nu. Det är bara så. Mm. När Börje sa att vi är i brygga. Ja, han överdrev inte. Han hade nästan växt fax till botten med det tillfället. Ja, han var en del av omgivningen helt enkelt. Jaha, amerikansk jätteinvesterare i Åmål ska bygga fabrik. Mm. Och det här är lite lacho skulle man kunna säga med Åmål faktiskt. Och det här har ju som vanligt att göra med då strategiska naturresursflöden och sådana här prylar. Mm. Och Åmål ligger ju där ligger. Mm, precis, och upp i Norge och så vidare sådär. Och det ligger nära Värmland. Mm. Och det fick sina statsprivilegier den 1 april 1643 av drottning Kristinas förmyndarregering. Det är en sån här grej som man undrar, varför säger inte Wikipedia vem fan det var som såg till att det blev så här? Då? Vad hette den här liran? Ja, vad hette han? Ja, han kan ha hetat Oxenstierna faktiskt. Ja, han är en indisk typ alltså. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja, ja. Inget annat samhälle i Dalsland har förlänat statsegenskaper. I stadens anläggning var en direkt regeringsåtgärd för att stoppa landsköpshandeln och framförallt timmerhandeln på Norge. Men myndigheten lyckades aldrig stävja smugglingen, för skogsägarna var gränshandeln viktig. Det verkar alltså handla om naturresursflöden. Ja, men lite grann sådär. Och som sagt, var Åmål ligger där ligger. Ja, precis. Och det här hade man ju sett till att göra för rätt länge sedan. Det är ju strax innan freden i Västfalen 1648 skulle man kunna säga. Ja, ja, lite. Det håller på en stund sådär. Mm. Och fan, det är mycket som sitter i tapeterna. Mm. Så är det. Faktiskt. Och lite djupare än så också. Ja, ja, fan, det sitter i klistret som håller uppe tapeterna till och med. Ja, kanske till och med bjärklaget. Ja, ja, nästan. Det är så. Ja, faktiskt. Jaha, men nu ska de bygga en fabrik där. Och någonstans skulle man kunna säga att det här med vattenkraft och sådär, det måste finnas så att säga, en bättre normalfördelningskurva än det här som är nu med energiuttag, energiutgång, produktioner och belastningar och så vidare. Det verkar liksom som att det har varit mycket egennytta inblandat i det här. Hyfsat mycket faktiskt. Ja. Jaha, och därför är Biden inte redo att kasta in handduken. Och det här är någonting som Dagens Industri tar upp då, och ja, de ger väl inte honom några sådana där jättestora förutsättningar för att fortsätta den här verksamheten särskilt länge till då, om man säger som så. Ja, och, nej, det verkar fan lite kört alltså. Ja. Och jag tror inte han är ledsen för det, om man ska vara ärlig. Det är en jävla otacksam roll han har haft. Ja, men vi får väl se om det blir så att Hillary Clinton blir president och Barack Obama blir vicepresident. Det skulle ju faktiskt vara lite trevligt. Ja, blir det så vet jag inte riktigt. Ja. Ja. Ja, då behöver inte vi säga så mycket sånt troligtvis. Ja. Men Investor har ju inte bara problem med Ericsson och det här med uppköpen och det amerikanska justitiedepartementet och ja. De verkar faktiskt bara ha problem nu. Ja, överallt faktiskt. Och nu har de till och med lite sådana här problem med i själva finanssvängen sådär. Och man kan väl säga att bilden på Jacob Wallenberg ifrån Dagens Industri, den är ju särregeln. Den är välvald. Ja, det är det, absolut. Mm. Så är det bara. Och, ja, men när rubriken är att det är en mardröm för Investor, då är den bilden väldigt... Ja. Välvåld, helt enkelt. Ja, men precis. Ja. Otur trots allt alltså bara. Ja. Ja, den utdragna budprocessen runt läkemedelsföretaget eller bolaget Sobi har försatt Investor i en mardrömssituation. Trots att Investor i praktiken har grundat Sobi och äger 35% av rösterna har investmentbolaget tappat kontrollen över budsituationen. Och det är ju... Undrar om det var meningen?
Nej, inte från deras sida. Att det skulle bli så, men nu var det nog meningen. Däremot, nu kan man säga att det, nu var det nog meningen i och för sig då. Ja, och som sagt, det är Carl Bildt på sex, det är lång tid det här alltså. Ja. Det har försiggått länge och det har varit planerat länge. Sen jag kommer inte ihåg nu detalj, som jag vet det var någon gång för ett tag sedan också, just när det gäller Sobi där, att inom investorsfären, andra företag och så, de var lite... Sura. Mm. Han var så speciellt välbehandlad utav investor, tyckte han liksom. Va? Finansinspektionen och Thedéen då. Ja, hissa varningsflagg, ser ökade risker i fastighetssektorn. Och vi tänker då lite stilla först. Då tänker vi på Ilija Batljan och hans fastighetsbolag där. Och det bara exploderar i omfattning det här bolaget. Alltså. Och han hyr alltså ut till samhället, svenska staterna, alltså, olika myndigheter då, de här fastigheterna. Så om det skiter sig med Ilija Batljans, då lägger alla de här myndigheterna ner direkt då i så fall. Nu ska vi inte säga, det kanske inte vore så jävla dumt. Liksom. Ja, men det vore ju ett sätt att göra det på i alla fall. Men, det blir lätt lite för mycket. Ja, det blir nog lite för mycket då kanske, precis. Men i alla fall, man kan ju vända på det och säga så här då i förhållande till det. Då, ja, eftersom myndigheterna inte kan lägga ner, så måste naturligtvis de här bolagen då lyftas under armarna, och då får ju ägarna helt enkelt lämna ifrån sig aktieboken. Det är ju inte svårare än så. Det är det gamla vanliga. Det är ett annat sätt bara att via affärer skapa en exproprieringssituation som de inte kan säga nej till. Antingen de vill eller inte. De har två saker. De kan antingen skyffla in stålarna som ägare, som villkorade aktieägartillskott och så vidare. Och såna grejer. Eller också så är det vad det är. Och nu kan man säga så här, att ett marginalsamtal i det här läget, alltså som de här finansiella tillgångarna, de är alltså belånade, så har man köpt nya aktier någon annanstans då för de här belånade pengarna också. Så jag håller på så här och trissat upp, och det här går ju bra på en stigande marknad, men all den stund som det här börjar falla eller sjunka, då kommer bankerna kräva in ytterligare säkerheter, alternativt försäljning av det här, för att realisera vad som går att realisera. Det är alltså när marginalsamtalen börjar. Vi kan säga så här, nu börjar vi befinna oss i precis i kanten på de här marginalsamtalens tid, men nu kommer den, och nu kommer det bli världens fart på börsen, och det kunde vi se i går då. Mm. Att det här gick inte så bra. Jag tog till och med att de föll tungt. Ja. Och då kan man säga så här, Finansinspektionen FI då ser ökade risker i fastighetssektorn och lyfter även fram det ökade korsägandet, alltså som en faktor som gör den mer sårbar. Det här är en sektor som vi ser som bekymmersam och som är lite av epicentrum när man ska fundera på finansiell stabilitet i Sverige, sa generaldirektören Erik Thedéen på tisdagens presskonferens. Då undrar ju vi då, liksom det här korsägandet, det dök upp idag, eller var det igår eller förra veckan, eller har metoden som sådan varit känd, och kan det möjligtvis vara så där att man har ju gjort det där korsägandet någonstans också för att stabilisera det här, men det räcker ju inte nu när marginalsamtalen börjar komma. Han säger ju ändå att det är ett ökande korsägande, och det indikerar ju lite grann att det måste ha förekommit tidigare då. Sen det andra då som låter, jag tycker också det är liksom så där, lite av ett epicentrum. Ja, hur man kan vara lite eller... Ja, men om vi säger så här då. Kan inte han ta och nämna ett större epicentrum när det gäller finansiell stabilitet? Om det kanske är därför han säger lite. Ja, det kan vara så. Det känns nästan som att det ligger i shamanens arbetsuppgifter. Swedbank svartlista 103 länder. Stor skillnad mellan storbankerna. Ja, men... ja, är man svartlistad och inte vill att det ska synas, så kan man ju svartlista tillbaka också. Ja, men faktiskt. Ja. Jävla super. Ja. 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 Det är väl så att Swedbank svartlistar alltså 103 länder för sina privatkunder, och det är också en sån här grej som är lite intressant. Vad är anledningen till att privatkunder ska hålla på och skicka pengar hit och dit? Överhuvudtaget utanför landet. Ja, men vi vänder på det och säger så här. Hur jävla lätt skulle det vara för George Soros att verka på det globala planet om man inte fick skicka pengar som man ville? Och egentligen, hur mycket utomlands... Jag menar, det är klart att det ska finnas möjlighet att
skicka pengar utomlands. Men vi kan ju säga så här. Det kanske man kunde göra via en, ja, av samhället kontrollerad centralbank. Och inte den här varianten som vi har nu. Och inte den här konstitutionen på land heller. Men man skulle ju kunna tänka sig att det faktiskt finns en kontroll för det här. Och det handlar ju mycket om att dels är det bara, det är både in- och utflöden i det här. Det ska inte vara möjligt att finansiera, ja, freds- och demokratiutveckling i andra länder då, på eller det sättet. ISIS, eller ISIS här, eller vad det nu är för någonting. Mm. Det, alltså, systemet är ju just byggt för att det ska bli som det har blivit. Ja, för fan. Så. Systemet är ju byggt för att de ska kunna finansiera all skit som de gagnas av. Ja, ja, precis. Det och det här är inte säkert att det är något sådär jättebra. Ja. Men så att säga, vad sägs om att Finansinspektionen får en motsvarande oktroj, fast allt det här måste göras om. Men om vi så tar leker med bara rent hypotetiskt, så är motsvarande oktroj och tillstånd att bedriva sån här verksamhet. Mm. Och då får ju de sköta kontrollen av det här, och så får man ju redovisa där vad det är för någonting då. Hit eller dit. Mm. I den meningen. Det verkar ju liksom, för det är återigen det här, vad är det största ansvaret, det mest värdefulla som, ja, en befolkning på en geografisk yta kan skapa? Jo, det gemensamt tagna ansvaret, det är det största värdet som finns. Ja. Och det är, ja, det där med ansvar i grund och botten, så är det bara individen som kan ta ett ansvar. Ja. Liksom. Och svenska storbanker fortsätter begränsa möjligheten till utlandstransaktioner med hänvisning till penningtvättsrisker. Ja, men det är ju det alltså. Ja. Det är exakt, ja, det är och att Swedbank gör det, som nästan inte har åkt fast för någonting. Ja. Ja, men ja, eller hur liksom. Ja. Ja, men det är ju så sött. Mm. Ja, ryska och amerikanska generaler i telefonsamtal då, och ja, då blir det krig. Ja. Exakt. Ja. Exakt så. Nej, men man kan väl bara säga så här, alltså när vi får reda på via media att ryska och amerikanska toppgeneraler pratar med varandra i telefon, då har de gjort det innan också. Det är inte första samtalet. Nej, det är inte det första samtalet. Det är helt jävla säkert, så är det. Och som sagt, det är svårt att tro faktiskt att de ringde varandra för att hota varandra med krig. Ja, gör inte ni så där, då gör vi så här. Och då får ni se våra multikultibomber, och då kommer min pappa, han är polis. Ja, men så det är så, han har batong. Ja, precis. Liksom, nej, men det är inte så. Nej, det blir inget jävla krig. Jaha, en serbisk ammunitionsfabrik gick i luften. Mm. Och vad är det man har tillverkat där efter att den skulle försvinna? Det kan man ju fråga sig. Det har väl aldrig varit så i världens historia att någon har tillverkat vapen på licens. Nej, men precis. Jag tror inte det faktiskt finns. Faktiskt. Det tror inte jag ett dugg på. Nej. Jaha, i 2016 alltså ungefär, när Carl Bildt tillsattes i det här dataföretaget. Ja. Ja. Det är MSAB eller? Ja. Ungefär samtidigt i Expressen, så ifrån det här presidentvalsupploppet där, så skrev man i Expressen då att Sveriges koloni heter inte Indien, den heter Norrland. Har ni hört den här? Om Axel Oxenstierna någon gång, kanske. Ja, och det här kommer ju, om man tittar då över tidsaxlarna nu, eller de här parallella perspektiven, det ser ju lustigt ut. Alltså, det hände ju en massa grejer där 2016. Mm, mm, mm. Ja. Det var så att säga spantat och klart. Mm. Och de torskade big time. Mm. Nu blev det som det blev. Och nu är vi där vi är. Ja. Och det här går ut på ett folkbildningsprojekt. Det går ut på att få människor att förstå. Mm. Helt enkelt. Ja, det går ut på att måla en bild som de kan se och förstå vad det är de ser. Helt enkelt. Det är... Ja, så kommer vi då till det här stjärngänget då. Den Wallenbergsentusiasterna. Ja, jävlar alltså. Ja. Den inte så antiglobalistiska ligan ser bara allt dummare ut med tiden. Expressen har sökt Yvonne Lindholm och Tino Sanandaji med en rad frågor om varför Bulletin finansieras med hjälp av pengar från AFS partisekreterare. Men de vill inte ställa upp på en intervju. Tack för ditt mejl. Jag har inget med
bulletin att göra, då påstår någon sådär. Det är jättekonstigt så här. Ja. Att gällandes frågor om alternativ för Sveriges politik hänvisar jag till vår pressavdelning, säger Yvonne Lindholm. Hon är visst från Haninge. Dit vi ska imorgon. Mm. Ja. Hej, du är återigen felinformerad. Yvonne Lindholm har aldrig investerat i Bulletin och har heller ingen annan koppling till Bulletin, skriver Tino Sanandaji. Ja, det första kan stämma då, investera. Om man lånar ut pengar eller inte att investera på det sättet kanske. Det kan man ju faktiskt slippa undan med, men ingen koppling till Bulletin. Men vad fan, antingen lånar hon väl ut pengar till helst, gjorde hon inte till din koppling, så vet jag inte. Ja, och man ska säga så här, om hon tog ingen ränta, hon tog ingenting, hon skulle inte ha något tillbaka. Nej, klart, så länge hon får ha något tillbaka så är det en investering. Mm. Ja, jag vet. Ja. Så är det ju. Ja. Mm. En annan sak som var lite intressant som jag inte visste, det visade sig tydligen att Tino, han har en adress i Ukraina, i Kiev. Ja. Han bor där också. Han sitter inte bara och chattar med oss på nätet. Nej, det och blir förolämpad, den stackaren. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Det där, det får... Ja, det är vad det är. Mm. Vaccinsamordnaren i alla fall. Då kan det bli aktuellt med en fjärde dos. Now you're talking. Ja, det är ju lite säga? Buter för ovaccinerade. Alltså, jag tror till exempel så här, men om man säger så här istället. Så att, för att vara riktigt säker på att man inte ska få covid-tid då alltså. Mm. Så där, då bör man ju kunna ta i alla fall en 60 ampuller i månaden. Ja, men så det där, är ett par sprutor om dagen tycker jag. Ja, morgon och kväll liksom. Ja, men lite så. Mm. Jag tror att det där vi får lägga det i varje fall. Ja, då kanske någon hajar till. Det köper jag liksom. Ja. Det roliga förresten med om man inte tar vaccinet. Man, för det första så har du 100% skydd mot biverkningar. Ja. Det är helt garanterat. Och sen du har fortfarande 99,8% skydd mot covid. Ja. I alla fall ja, vi i vår nöd med ett ålder och sånt där. Ja. Ja. Så. Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller faktiskt. Alltså, jag vet i alla fall, vi åker till Stockholm och har föreläsning imorgon. Ja, det ska vi göra. Den är fullbokad naturligtvis. Mm. Och ja, ni får ringa och kolla om det finns återbud och såna här grejer. Eller höra av er mest då till Robin Hills. Liksom. Ja, det är inte till mig man ska bråsa den här gången. Och sen har vi en sån här synnerligen inlåst föreläsning på lördag också. Mm. Sådär. Och det blir lite spännande också. Men mys kör vi ändå. Så är det tänkt. Och sen får vi väl följa upp det här så gott det nu går i olika sammanhang. Mm. Utan Facebook, det har ju funkat förr och det kommer funka den här gången också. Det är ingen skillnad. Och vi är glatt tacksamma. Ja då. Så för allt ni gör är vi. Och är vi är tacksamma för gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hänger med på telegramtjänsten. Det är fantastiskt bra och som sagt, det var väl så när man började det här projektet så hade man klart för sig att man bör nog ta reda på i vilken omfattning man måste agera och såna här grejer, så måste man göra planeringen för att kunna nå i mål. Jag tror att det är en av tankarna som var ledande helt enkelt. Ja, alltså, jag kan inte säga att jag tror det, men jag hoppas verkligen att det är så. Ja, om det inte är så, men då... Mm. De har glömt allting och det har bara varit lite chansningar på sniskan så här. Och så har det blivit lite tur. Och egentligen så är... Halkade in ska, på ska Investor ha världsherravälde, va? Och där vid sin sida, eller ner, ute i stallet eller i svinstegen då, där ska då det här... Listiga gänget då med listiga ligan. Ja, visst. Ja, nej, men som sagt, nu är det så långt gånget i det här, så nu är det väldigt, väldigt svårt tycker jag att inte se att, nej men det här är ju för fan motverkan på bred front alltså. Ja, men så. Ja, och djupt tänkt. Och, ja, det är det. Och det finns datorer inblandade i det här också. Ja, det är alldeles säkert. Så. Det är helt jävla säkert. Det är helt säkert att det finns datorer som räknar på de här preferenskartorna precis som man själva redovisar att de gör från de här techjättarnas sida. Mm. Så det är liksom ingenting som underrättelsetjänsterna sket i att skaffa sig då. Nej, det var faktiskt. Något så. Nej, det man skulle nog till och med kunna misstänka att de var inblandade i framtakandet av dem. Det skulle kunna vara så. Ja, men lite grann. Men med det, kära vänner, så tackar väl vi för idag och så återkommer vi på
fredag och vi kommer försöka spela in föreläsningen i morgon och den kommer inte upp på en gång. Nej. Den ska bearbetas lite sådär först. Med det så önskar vi er en trevlig onsdagkväll. Absolut, ja. Ha det bäst. Ja. Hej. Hej då.